Nu står jag med handduken på om badet. Jag har små ögon, så det kommer in salt och smälter. Men inga moln och så nu så att det blir så himla den eller? Nej, alltså det är ju så otroligt fint när molnen fångar upp solstrålarna. Men ja, men en liten stund, när vi har gått upp och tagit på oss kläderna så kommer vi vilja gå ut på bryggan igen och så ta en liten sån här. Då har det blivit lite extra massor runt omkring. Precis runt oss. Vi försöker titta men vi ser inte mer än en halv meter framför oss. Och så långa kan de ju ha sina små tentaklefrön. Det finns inget. Nej, jag tror inte heller att det. Men jag kollar efter krabbe. Vad är det här? Titta i hon. Kom här. Ja, det är faktiskt tillräckligt runt. Va? Det är faktiskt tillräckligt runt. Och runt och klart. Fint. Vad säger du? Det är en klockan borta, men just på det här stället går den ner lite. Jag vet inte. Det här går ner. Den går ner. I love Dari! Smyr! Nu är den ner. Titta. Den gick den ner. Ja, nu gick den ner. Det var inte vi för länge som hon hinner bli. Ja, det var solnedgången.